Gavlerinken Arena, säsongens viktigaste match för Brynäs. Underläge kvartsfinalserien mot Skellefteå med 3-0. Vinst för Skellefteå, de är klart för semifinal. 30 senaste slutspelsmatcherna, 27 vinster. De tre lag som har besegrat dem, Linköping två gånger om. Och här är läge för Holmström som skjuter mål! Efter 33 sekunder, Axel Holmström ger Skellefteå ledningen. Halvminuten Sari nummer ett överläge, och här kan det bli ett friläge för Patrik Zackrisson. Zackrisson mot Starkbaum som klarar. Wallis, efter fotmanskap, Slovak skjuter, och returen, dubbelräddning, trippelräddning av Marcus Svensson på skottet, det senaste från Tim Wallis. Fram kommer skottet när han passar till Hed som skjuter där, högt upp och mål av Patrik Zackrisson, 2-0 Skellefteå. Widing. Snyggt. Det är John Norman som gör 3-0 till Skellefteå där vid den bortre stolpen efter 11-20. Svår passning för Hed, och det kan bli ett friläge här, möjligen för Anton Rudin som skjuter i mål. Han är hur säker som helst i de där lägen, Anton Rudin. Kabanov har med sig Sundqvist här. Sundqvist en ny möjlighet. Och nära för Burström, och så kommer skott i mål av Per Lindholm, 4-1 Skellefteå efter 14.48. Slovak tappar balansen. Här är friläge för Kaloff, och det är pucken här i mål. De vill ha det här till en trippingutvisning. Så kastas det in saker på isen. Säger så här att det här kan, det är ju Brynäs sämsta match i matchen. Ja. Utan till att stötta pucken fram, och det ska ringas. Men den går upp i axelhöjd. Ja, den är inne. Visst är den inne. Växjö, Örebro och överskottet Linköping spelat en kvartfinal mindre, och där kommer 6-1 via Tim Hed. Ja, det är ju, första tre matcherna är ju att vår effektivitet inte var i närheten av deras. Deras målvakt har också gjort en fantastisk insats under den här serien. Sen orkar vi tyvärr inte sista matchen att mobilisera den kraft som behövdes för att matcha ett bra Skellefteå.